Leif som har Spindel med Sampe och välkomna ska ni vara till en ny liten vlogg här idag. Jag har varit i mitt rum och jag har precis vaknat och ja, det vill inte veta vad klockan är. Så det är mycket klockan. Jag har precis vaknat, jag kom hem riktigt sent igår. Jag tänkte bjuda er på en vlogg idag så ni ska följa med lite på vlogg. Hoppas ni kommer gilla det, så kör vi! Okej, så jag tänkte göra lite proteinpannkakor och lite ägg till frukost. Så ja, ni kommer få se hur gott det blir. Mums. Okej, så först tar ni en deciliter utav det här proteinpulvret. Nej, inte en, förlåt, två. 1,5 deciliter laktosfri mjölk eftersom jag är laktos. Alltså nu är vi egentligen klara med själva grejen, nu ska vi bara mixa den. Men jag mixar till det lite till. Jag mixar till det lite. Okej, okay. Sådär, tack så mycket. Jag kommer mixa till det lite till och lägga in ett ägg. Men nu märkte jag att jag har bara två ägg kvar i den här kartongen, kolla. Det här och ett till. Så det blir bara ett ägg och cirka. Skittråkigt. Jag rekommenderar att ta fram papper för det kommer bli lite kladdigt här, men annars skulle det inte vara något större problem. Alltså det känns lite onödigt att bara göra ett ägg och steka. Så jag häller i båda här. Okej, så nu ska vi mixa den här skiten. Jag har en speciell mixer så jag bara sätter på själva snörrund grejen här uppe på. Så lägger jag bara den här upp och ner. Så kör vi liksom. Okej, så här ser ena pannkakorna ut. Skitsamma, den här är klar. Okej, nu har mina pannkakor klara. Det blev en till, fast jag gav den till min brorsa. Så nu blir de här och sen häller vi på lite sirap. Mycket sirap, det är gott. Klockan är bara... Vad är klockan? Så där mycket klockan äter min frukost. Yes, bra jobbat. Okej, nu ska jag och Jakob, min kusin alltså, åka in till stan. Och vi ska träna lite och käka och gå runt på stan. Så yes, jag kommer till med på det. Alltså min kamera känner så här. Om jag filmar så här. Då står det så här på kameran bara, filmar landskap. Om jag filmar dig då, vad blir du då? Människa? Ja, då kommer en gubbe fram. Nej. Jo. Ja, ja. Mot stan. Hur håller man en kamera coolt? Va? Ja, det ser jävla varmt ut så vi lägger ner jackan i väskan. Det är fan, nu är det sommar gott folk. Nu är det sommar här. Den där under mitt arsle. Så det här värdet, alltså, det är så jävla nice. Vad säger Jakob? Har någon kommentar? Har någon kommentar? Nej, jag har inte det. Inte? Nej. Nej, okej. Ja, jag har många kommentarer och det heter nice, nice, nice och riktigt nice. Det säger jag. Var är det här någonstans, Jakob? Vad heter stället? Ja, någonstans i stan. Någonstans i stan, okej. Okay. Vad heter bron du går på då? Nej, vi vet ingenting. Men vi är i alla fall i Sverige. Jag och Jakob tänkte köra lite axlar idag och lite mage förmodligen. Så yes, ni kan se att nu kör King. Jag och Jakob mår lite dåligt för att vi drar gymmen nu och det är typ såhär 20 grader varmt ute. Okej, det är inte 20 grader varmt, men det är typ såhär, vad är det, typ såhär 14? 13 så... Det är asvarmt i alla fall. Nej, men vi får skynda oss så vi kan dra ut i värmen så. Man får ju lite ångest när man går in och det är så varmt ute. För en gångs skull. Okej, gott folk, nu har vi tränat klart och vi är äntligen utomhus. Och vi är på väg till Subway, där har Jakob. Vi filmar ingenting på gymmet för att det var så sjukt mycket folk. Och jag känner bara inte för det. I vanliga fall så brukar jag göra det, men idag gjorde jag inte det. Men skitsamma, det var inget speciellt. Vi körde bara axlar som vi gjorde förra veckan med en video. Så det var inget speciellt egentligen. Men nu ska jag i alla fall dra till Subway och käka. Nu hämtar de den coola killen som vi ska beställa av, som vi beställer av varje gång. Vi beställer alltid makro av samma snubbe i kassan här. Så vi väntar på att han ska komma in här. Jag tar en hel chicken teriyaki med ost, organ och bröd. Han i kassan är så jävla bror, så han gav mig så jävla mycket teriyaki. Helt sjukt. Alltså chicken teriyaki. Så om du kollar på den videon, tack som fan. Skitsamma, nu ska jag käka. Mums. Hejdå! Det är grönt! Åh, oh, det är grönt här också! Vilken jävla timing! Wow. Nu är vi på väg bort härifrån. Okej, nu får vi se klippa mig. Fixa mitt hår. Sådär, nu är jag klar. Okej, gott folk. Jag ber om ursäkt för mitt hår, men skitsamma. Jag och Jakob är nu ute på en liten promenad, vad ska man säga. Vi har gått av i Slussen och vi tänkte gå här längs en fin view här. Till London viadukten sen och hem därifrån. Där borta vid Grönullund, det är så jävla fint här. En riktigt fin dag. Kolla, han vloggar ju också, kolla. Vad mäktigt, du har en vlogbuddy. Där! Där har vi! Oh. Vi har vår vlogbuddy. Tänk om vi kommer med oss video nu. Vinka! Och du har ett barn med sig! Jag har snackat lite om det förut, alltså. Man får betala för det mesta här i Stockholm om du vill hitta på något kul. Men ja, det här är gratis.
så passa på att gå hit. Den här plattan, ja. Tycker ni, ni ska stå på den här någon gång i livet. För den här plattan är magisk. Det här ja, är det finns väldigt många plattor, men just den här, just plattan, den här plattan är speciell. Just den här plattan är väldigt magisk, för den har just jag stått på, okej? Okay? Ja. Kom ihåg det. Vad tycker du om det här, Jakob? Är det fint igår? Svar ja. Lite old school. Nej, men det är faktiskt riktigt fint igår. Här ska man kunna tänka sig bo till och med. Okej, nej, det finns. Nej. Men det är fint igår, bara gå på promenad. Fast nu försvann ju solen. Det här är så jävla nice. Då har vi grunden runt, gott folk. Ja, bra. Riktigt fint. Så där, gott folk. Det var allt för den här videon. Hoppas du tyckte den var bra. Om du tyckte den var bra, glöm inte att gilla videon. Tumma upp den. Prenumerera på kanalen om ni är nya. Ni kan gärna dela videon till vän. Och ja, det var nog allt. Ni kan gärna följa mig på Instagram och Twitter. Hittar samarbetet på det här. Annars var det så bra. Syns i nästa video. Peace. Okej, säg peace samtidigt då. I alla fall, ni får så bra, syns vi nästa video. Peace. Ha det bra. Okej, skitsamma, nu skiter vi det. Hejdå.